Avslut då från Simon Geffert där. Spelat här nu, tar tag i bollen och dessutom vågar anfalla. Här kommer till exempel möjligheten för Andoe som avancerar. Ja, det blir dock av med den här bollen. Kan det bli någonting då kanske? Katana. Helikopterfinta så förbi Saba. Ja, bollen går fram. Wambani. Katana. Banen. Katana.